ska förklara vad det betyder att denna modell för folkmängden har ett negativt värde på k. Och en rät linje då är ju y är lika med kx plus m. Så k det är ju värdet före x-termen, eller x. Och här så har jag ju x-termen då stående sist. Jag ska inte luras av det här, utan det som är här då, det är ju att minus 200 är k. Så k är minus 200. Och vad ett negativt värde på k betyder, det är ju det att för varje år som går då så minskar befolkningen. Alltså om vi tänker oss att x är lika med 1 så är det ju minus 200 gånger 1. Är x 10 så blir det ju minus 200 gånger 10. Så här får jag då att folkmängden minskar hela tiden med 200 personer. Så vad det betyder då för denna modell att folkmängden har ett negativt värde på k? Svar. Det betyder att folkmängden i det här exemplet då i staden, eller alltså folkmängden i exemplet kan vi skriva, minskar med 200 personer då varje år. Så det viktiga är ju då att folkmängden i det här exemplet minskar. Det är det negativa k-värdet, vad det betyder.